Så kan vi köra ju. Okej, hej på er och välkomna till en mukbang. Jag har varit iväg och handlat lite mat. Vi har lite från Max och vi har lite sushi. Och så ska vi ha det mysigt. Svara på frågor, äta. Alltså jag är så hungrig. På Max. Pommes. Chili cheese. Umami dip. Jag är så hungrig. Och sushi. Det här är hot crunchy maki heter det. Så att den är alltså friterad. Skitgod är den. Och dricka såklart. Okej, jag måste dricka lite. Ska vi bara ha det mysigt här och käka och i hot crunchy maki. Nej, i crunchy, är det? Det är crunchy maki, för det finns en hot variant också som är starkare. I crunchy maki så är det lax, någon typ crab fish tror jag. Eller vad heter det? Crab stick. Ja, vad det nu heter. Och sen så är det gurka tror jag. Och någon typ av kladd. Vad säger man? Sås. Skitgod är de i alla fall. Så att det. Okej, jag bara hugger in nu. Förlåt. Idag är det fredag så tänker jag, då kan jag lyxa till lunchen lite grann. Alltså umami dip, alltså det är helt otroligt. Kom inte hit och klaga på smask. För det är det jag gör. Smaskar. Och pratar med mat i mun. Jag ska annars lösa detta. Okej. Så jag tycker vi kör igång. Vad är bättre och sämre med det nya häststället jämfört med förra? Alltså grejen är att jag trivdes ju på det förra. Men eftersom att hakkompisarna ska åt olika håll så bestämde jag mig att haka på den ena. Men alltså det som typ skiljer är väl att den nya anläggningen är lite fräschare. Den är större. Vi har liksom två paddockar exempelvis. Åt ridhus. Det är lite mer alltså, verksamhet på det sättet att de har träningar. Och sådana saker typ. Det var länge sedan. Jag var sushi. Så gott. Ja. Jag trivs. De sköter om det snyggt och bra. Idag är det en vecka. Vi har stått där. Och så, alltså det är lite dyrare men jag tycker ändå att det är värt, alltså det är någon hundring dyrare typ i månaden. Och hjälp, jag får hoppa i sojan. Men det är jättevärt för att man får det man betalar för. Hagarna är bra. Ja. Fräscht stall. Och hur går det i det nya stallet? Det går bra. Jag trivs, men för att verka jag trivas jättebra. Han har inte varit den minsta stressad. Alltså han har varit lite så här. Nu ska inte du i där. Alltså han har inte varit så här att han har tyckt det varit jobbigt utan mer nyfiken liksom. Kolla runt och sådär. Så att det är skönt att han inte har så här dåligt liksom. Han har bara tyckt det varit kul liksom. Men sen så är det så här. Nya rutiner, nytt folk. Nu miljö. Jag som är introvert då så har jag haft problem med lite så här förändringar innan. Men det har gått väldigt bra hittills. Men Alfons, det är inte läge. Åh, chili cheese, alltså det är så gott. Ska du få här? Aktion för jag. Kan du ibland känna dig stressad över att vara förlovad så ung? Det är ändå normbrytande. Ja, det är ju normbrytande. Vilket jag tycker är lite kul. Alltså så. I kristendomen då är det ju väldigt vanligt att
förlorar sig tidigt så. Så att för mig är det ju inte värsta grejen. Men jag fattar ju att andra som är typ artister och så, och inte är uppvuxen i, alltså i kristendomen, att de kan tycka att det är lite såhär oväntat liksom, eller ovanligt. Och det är det ju. Men alltså jag har inte känt mig stressad. Alltså vi har inte stressat med att planera bröllop. Vi tar det som det kommer. Vi är väldigt nöjda med att vara förlovade just nu. Och vi har ju målet att vi ska ju gifta oss. Men vi har ingen stress över det. Och liksom bara generellt, jag känner mig inte stressad över att vara förlovad nu. Inte Carl heller. För det har bara känts så självklart liksom. Och det är ju en väldigt fin grej att visa att man älskar den andra och att man har en ring liksom. Ja, jag tycker det är kul att vara lite normbrytande, sticka ut så. Göra det man känner för, skita i vad andra tycker och bara utgå efter sig själv och sitt mående och vad man mår bra av. Och vi mår jättebra av att vara med varandra, så att why not liksom. Han blir inte av med mig liksom. Så är det. Nu är de på brottas där. Kan du göra fler sminkvideos? Älskar när du testar smink, rensar och gör en challenge. Ja, alltså så här, under sommaren har jag mestadels gjort vloggar och så. För att generellt jag tar lite lugnare på sommaren. För att alltså folk har annat för sig. Så då är det inte prio att kolla på YouTube. Så att då tar jag det lugnare också. Många tar helt semester. Jag har ändå lagt upp. Men med det så har inte jag gjort mer typ sån här videos, sit down videos. Men det kommer nu. Till exempel nu kommer mukbang. Jag har en sminktest video på gång. Hjälp, nu rapar jag också. Mm. Där jag ska testa i alla fall en produkt som har gått viral på TikTok. Så det ser jag jättemycket fram emot. Jag älskar smink. Och jag vill göra mer sminkvideos nu. Testa. Bara liksom kul att testa smink utifrån liksom en hobby. Synvinkel. Typ Margareta Gräs. Jag älskar Margareta. Kolla på alla hennes videos. Men hon är ju liksom alltså professional makeup artist. Liksom. Hon är ju utbildad. Så att hon kan ju prata från en annan synvinkel. Men så jag kan prata mer från liksom det unga perspektivet. Någon som bara tycker det är kul att sminka sig och så. Så att därför vill jag gärna göra fler testvideos och så. Kan du fortfarande påverkas av din ätstörning? Ja. Det gör jag. Jag har nämnt det i någon tidigare. Förlåt för att jag säger hela tiden. Det är bara så det. Klarar ni inte av det? Stänga, blocka mig. Nej men typ innan sommaren och under sommaren. Det började liksom innan sommaren och pågått under sommaren. Så har jag verkligen haft en dipp i ätstörningen. Och ja, haft jätteproblem med maten. Och jag har haft en jättedålig relation till maten. Så att det går verkligen i vågor. Och nu tack och lov så har jag kommit ur den perioden. Men det sker ju fortfarande liksom att jag får såna perioder. Men ja. Jag menar, det är när man har en liten svacka i måendet så går det lätt ut över mat och så. Och det är någonting jag så här försöker jobba på och bli bättre på. Nu känns det bra. Jag äter som jag ska, jag äter mycket för att jag vill liksom. För det är väl det jag märkte under träningen. För jag tränar ju mycket för jag tycker det är kul. Och det är givande i måendemässigt. Att oj, jag har blivit svagare. Fy vad tråkigt. Vart mina muskler? Det är för att jag äter inte tillräckligt. Så att nu är jag tillbaka och äter tillräckligt. Och mer. Det är mitt mål. Äta mer. Äta mellanmål. Proteinshakes. Proteinbarer. Bara få i mig mycket. Så att jag blir starkare. För det är ju mitt mål med träningen. Att bli starkare. Liksom. Och det funkar ju inte om man inte äter. Mm. Jag är lite shaky.
För jag är väl hungrig någon. Tre positiva egenskaper som du har. Alltså det här måste man ju normalisera. Att prata mer positivt om sig själv. Och höja sig själv. För att alltså, i Sverige så är det verkligen så här att, att man inte ska sticka ut. Man ska inte alltså tro bra om sig själv. Alltså hela den här biten. Vilket gör att man mår ju sämre. Alltså hallå. Ge dig själv komplimanger. Och det gör så mycket. Så tre positiva egenskaper som jag tycker att jag har. Jag är... Oj, jag slog mig på hakan. Jag är... Om man tänker vänperspektiv eller så här. När man är kompis med mig och så här. Jag är extremt lojal. Extremt lojal. Är man min vän, jag backar dig till graven. Alltså på riktigt. Alltså. Och... om man drar nackdel av det så är väl det att jag lätt kan bli tagen för givet. För att jag alltid är där hela tiden och stöttar och finns där och sånt. Men det faller lojal. Sen tycker jag att jag är rolig att hänga med. Jag tycker att jag är rolig. Sen om man tycker det tillbaka, det är, that's none of my business but I'm a funny person, okej? Okay? tre. Jag är lätt att prata med. Alltså förstående. Och jag uppskattar att prata om djupa saker. Och jag behöver sådana relationer också. Att jag känner att jag kan komma till dem. Och de känner att de kan komma till mig. När det är något. Och att man känner att man får det utbytet. Att det här gjorde gott att komma och prata med Lisa. Och så. Och det är väl också det som har med att göra att jag är väldigt lojal. Att jag vill finnas där. Mm. Jag vet att jag svarade en hel bit, gurka, hjälp. Mm. Nästa fråga är om jag har några nya kristaller. Jag ska visa er. Jag har några nya här för att jag har öppnat en kristallbutik i Karlskrona. Och jag bara, jag dog och jag gick in där. And I spent some money. Alltså jag la en 1000 lapp på 4 stenar, men alltså... Sorry, not sorry. Okej, okay. Så först har vi en zebrakalcit. Min första sån. Jag kan snurra med den här. Sen så har vi en rodonit. Den här med lite rosa och så. Inslag med mörkt. Sen så har vi en... Nu ska vi se. Karibisk kalcit. En sån här har jag velat ha länge. Så det är kul, nu har jag en. Och sen så har vi det här tornet. Som är aragonit heter det. Skit nice. Så det är mina nya tillskott i familjen. Så bra. Tips på god glutenfri pasta. Då ska jag säga. Vad heter märket? Det är det blåa paketet i alla fall. Scan. Är det de? De gör de bästa glutenfria för att det smakar inte som att det inte är gluten än. De är dunder. Det finns sådana som är gjorda på majs som är helt orangea. De är riktigt äckliga, de är bara klibbiga när man kokar dem. Men det blå paketet det är 10 är 10. Tips för att klara av distansförhållande. Jag och Carl, vi hade distans i, vad kan det ha varit, 10 månader. Något sånt. Är det så? Kanske lite mindre, jag kommer inte ihåg. Men, alltså, det var ju ändå inte jättejobbigt. Alltså så här, har man en bra partner så är inte distans jättejobbigt. För att man, alltså har man tilliten. Så löser sig det mesta. Det är liksom jobbigt att man inte kan ses precis när man vill. Men alltså vi har alltid haft väldigt mycket tillit. Som man ska ha. Alltså så här, har man inte tillit så ska man inte ha ett förhållande. Och det har ju gjort att man känner en trygghet att vara ifrån varandra. Vi var ändå 5 timmar ifrån varandra. Liksom 400 kilometer.
Och det vi gjorde som hjälpte mycket, det var ju att vi skickade mycket under dagarna. Liksom uppdatera varandra om det, om ens liv. Att man känner sig involverad i den andras liv, även för att det är lång distans emellan. Liksom så här, bara skicka bara random bilder. Alltså det kan vara, vi använder mycket Snapchat. Så här, kolla vilken god mat jag gör nu. Eller så här, skicka en bild när man är någonstans och bara visa så här att man vill bjuda in den andra i ens liv. Ja. Och sen så prata mycket FaceTime. Det gjorde vi nästan typ varje kväll. Prata FaceTime och så. Fråga mycket frågor om vad den andra gör, vad den gjort under dagen. Och så, visa uppskattning på det sättet. För det blir en helt annan grej att såhär, är man inte fysiskt med varann så kan man inte visa uppskattning på det sättet att man ger en puss eller en kram och såna här saker. Utan då måste man göra det mer med ord, när man har distans. Typ såhär, jag saknar dig, hoppas du har haft det bra, lycka till idag, såna här saker. Mm. Läser du fortfarande och i så fall boktips? Alltså det går alltid i vågor. Japp, yep, där är en. Ett fjum. Det går ju i vågor. Hur mycket jag läser. Men jag läser ju, jag är en läsmänniska. Är jag. Och just nu. Jag har läst prequelen av Throne of Glass. Den läste jag när vi var utomlands. Men sen så började jag inte på den första, riktiga första. Inte på vilken, det är inte vad jag menar. Jag har börjat lite på den, men nu läser jag en annan bok. Och det är, vad heter den? They Both Die at the End. Något sånt. Jo, They Both Die at the End. Det låter bekant. Mm. Vad bra koll jag har. Men den läser jag just nu. Är halvvägs in på den och den är bra. Är den. Den är bra. Och det är kul för att det är två karaktärer man följer och man får läsa från deras perspektiv hela tiden. Vilket jag gillar. Det är kul. Och så får man liksom höra, eller man får läsa vad de olika personerna tänker. Liksom. Så det är nice. Hur lång tid tog det innan antideppen hjälpte? Och hur mådde du i inkörningsperioden? Alltså det är väl det läkarna säger, att det blir sämre innan det blir bättre. Vilket biverkningar och sånt. Och det hade jag verkligen. Det ska jag vara väldigt transparent med, och det har jag varit. Det var väldigt jobbigt de första veckorna, första månaden. Men det var värt det, för att det blev så mycket bättre. Så mycket bättre. Och ja, hur lång tid tog det innan antideppen hjälpte? Alltså så ska man säga att den helt liksom hjälpte, det var kanske 3+ månader. Alltså det tog också lite tid för att jag behövde höja dos och sånt här. Det krävs att man hittar den dosen man ska gå på. Så att då kan det ta några månader. Men sen när jag har hittat det, då har det varit en helt ny värld. Nej men alltså, antideppen är det bästa jag har gjort. Alltså. Och nu ska jag inte röra den här dosen på väldigt länge. För jag har ju så här provat att sänka. Jag har haft för bråttom. Och det har läkaren sagt till mig att jag har haft för bråttom. Och det är okej att stanna. Förlåt, de håller på att jobba där ute. Det är okej att stanna på en dos. Men alltså, det tar tid. Och det måste jag bara inse. Jag är en väldigt otålig människa. Och tror att så här, nu har jag löst det här i mitt liv. Okej, nu kan jag sluta. Alltså det funkar inte så. I wish it did, but it doesn't. Men alltså det är skitbra. Alltså jag älskar min antidepp. Alltså den är så bra. Inga dumma tankar längre. Vill inte analyze myself. Alltså, I can thrive. Jesus. Tänker du mycket på Karls förflutna? Det vill säga tjejer han har träffat innan och så. Alltså jag är ju, i början kanske var lite jobbigt så. Men nu har jag varit tillsammans i 3,5 år. Så att vår relation är så mycket mer än vad han någonsin har haft med någon tjej. För att han har aldrig haft ett riktigt förhållande innan. Han har träffat någon så. Men ja,
aldrig varit alltså så här seriöst i ett förhållande så som vi typ så här, bor ihop och ja, allt det. Jag är ju så trygg i mitt förhållande att så här, ja, det är ju vi som är och då är det det som jag fokuserar på. Men det är ju såklart att det har ju varit en lite jobbig tanke så här att han är min första pojkvän. Den första jag någonsin har dejtat eller träffat eller liksom så här IRL. Så att ja, det har ju varit något man får liksom. Men alltså man har ju haft dåligt självförtroende och jämfört sig. Liksom så är det ju. Men that's in the past. And we are thriving. Ja. Sista sushibiten. Vad sjukt att jag åt upp allt. Det var bra. Bra gjort Lisa. I'm proud. Dina bästa second hand tips. Ät innan. För att alltså, det är en helt annan grej att gå in på en second hand eller jämfört med en riktig butik. För att i en second hand är det så mycket olika grejer och det kan bli väldigt överväldigande för ögat. Att såhär, vart ska jag börja? Det är så mycket grejer. Så ha mat i magen för att man blir trött. Snabbt och orkar inte kolla igenom grejer. Två. Det är att kanske, alltså innan du går in i en butik så här, vad är du ute efter? Så att man har ett litet hum. Sen kan man hitta ett annat på vägen när man är där inne. Men ändå så här, idag vill jag kolla på kjolar. Och så går du och fokuserar på det. Eller idag vill jag kolla på, eller idag vill jag hitta en snygg jacka. Alltså sånt här. Och sen så typ, ju mer man går in i alltså second hand så blir man lite mer bekant i miljön och kan hitta runt bättre och sådär. Och sen tycker jag att det kan vara svårt att liksom, när man ser något plagg som miljö, såhär, hur ska jag styla det? För att ibland kan det vara en liten sunkig miljö och då känns allting sunkigt. Men ja, jag älskar second hand i alla fall. Jag har faktiskt handlat second hand. Det här hittade jag second hand, 60 kronor häromdagen. Jag ska göra en second hand haul och lägga upp på TikTok. Är du nog för mig på TikTok förresten? Jag försöker uppdatera lite grann. Typ såhär små hauls som inte liksom täcker upp en hel YouTube-video. Och bara massa skit bara. Jag ska kolla på TikTok. Jag ska kolla på hauls på TikTok. That's my fave. Jag bänkar idag på gymmet och kör lite armar och axlar och sånt. Så jag är darrig i mina armar. Det förklarar varför jag är darrig. Tänker jag inte på. Nu är den slut. Oj, jag tog inte ens. Vad bra att jag inte ens tog en thumbnail. Jag var så ivrig. Okej, hörni. Tack för att ni kollade på den här videon. Tycker ni om den, tryck en tummen upp. Och kommentera en sushi emoji. Om ni har sett ända in i slutet. Finns det en sushi emoji? Det borde du göra. Ja. Okej. Tusen tack för att ni kollade. Ni får ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!